Hej och välkommen till första måndagsvloggen här på mspgolf.se och på vår YouTube-kanal MSP Golf. Det är en möjlighet för mig, Max Persson, att helt enkelt dela med mig lite av vad som kommer hända på MSP Golf den närmsta veckan. Lite spontana tankar kring allting golfrelaterat egentligen kommer säkert också dyka upp. Så att, helt enkelt ett sätt att hålla dig uppdaterad över vad vi håller på med och vad som kommer hända i framtiden helt enkelt. Så, vanligtvis brukar jag tycka om att prata väldigt mycket golf, proffsgolf, touren och allt vad det må vara. Men vi är ju inne i någon av en liten svacka när det gäller det. PGA-touren är ju officiellt slut för säsongen 2014-2015 tror jag de kallar det. Och i fredags, det är väl den stora nyheten, så blir Jordan Spieth utnämnd till årets golfare. Kanske inte så konstigt, vinner man två majors, med toppen på två andra och därtill vinner Fedex Cup-slutspelet och ett par tävlingar till. Och har man en ganska bra säsong. Jason Day är naturligtvis en väldigt värdig tvåa. Och han hade kanske varit en annan säsong, tror jag. Han hade varit väldigt favoriserad för att vinna, men i år var kanske motståndet lite för hårt. I vilket fall som helst, jag saknar golfen. Jag tycker vi har haft en enorm, ska vi kalla det, tur som haft möjlighet att titta på den sorts golf och den nivå av golf som verkligen har varit på PGA-touren i år. Det är helt, helt galet. Och President's Cup drar ju igång nu om ett par dagar. Jag tror det är tre dagar där. Jag tror det är onsdag i Sydkorea om min information stämmer. Jag kommer väl titta lite grann. Jag tycker ändå om själva spelsättet. Det är en lite annorlunda sätt att spela golf, vilket jag uppskattar att titta på i alla fall. Och även om jag tycker att Solheim Cup och Ryder Cup är lite mer, kanske för att det är europea, men jag tycker det är lite roligare, så är det ändå kul att följa den här sortens tävlingsformat och lite mer lagkänslan som den här sporten kan behöva ibland i min avsikt. Jag tror det kan verkligen lyfta sporten för dem som är lite på gränsen för att vara golfintresserade. Annars i veckan kommer vi fortsätta med vår chipserie, lite instruktionsvideos kring chippning. Vi kommer att ha vår fredagsfys naturligtvis nu på fredag. Och Fråga Max kommer tillbaka på söndag, men knapp vecka med andra ord. Imorgon tisdag kommer vi däremot påbörjar vårt nya projekt som kallas Vinterprojektet. Jag ska inte lägga allt för mycket i vad det faktiskt innebär just nu. Vi har första videon imorgon, kommer presentera det mesta av vad det innebär. Men det är ett projekt jag brinner väldigt mycket för. Jag ser fram emot att arbeta med under hela vintern. Och det kommer vara en serie du kan följa varje tisdag på vår YouTube-kanal. För att egentligen se hur mycket resultat en vinterträning kan göra för spelare och även kanske få lite tips och idéer själv hur du ska lägga upp din vinterträning och lite övningar, lite tankar och idéer kring hur du ska träna i vinter för att bli en bättre golfspelare. Så att, det börjar imorgon och kommer fortsätta, vad blir det? Praktiskt taget hela vintern fram till april månad. Det är ju, det är så länge vintern är här där vi jobbar. Och vi kommer även ha lite blogginlägg, vi kommer fortsätta serien om det perfekta träningspasset. Det är någonting som är väldigt intressant tycker jag. Och vi kommer kanske även gå in lite på det som absolut viktigast, nämligen om vi stoppar i, alltså hur det påverkar vår prestation på golfbanan. Det är två ämnen som jag brinner väldigt, väldigt mycket för. Och när jag ändå är inne på det, när jag ändå fick frågan igår av en, ska jag kalla det elev eller före detta elev i alla fall, som vi tränade lite med i början på året, så fick jag frågan en gång på jobbet varför jag är så väldigt inne i det här med motorisk inlärning. Och det jag också kommer märka av att jag pratar väldigt mycket fokus för många spelare. Och ni kommer märka av det här tror jag i mycket av det jag skriver, mycket av det jag jobbar med spelare, men även med mina övningar som jag använder mig av. Och ja, vad ska jag, den korta versionen är att jag sa det här till han som frågade igår också, att det är helt enkelt så att jag tycker att vi har missat någonting. Vi har mängder av information där ute. Vi har TrackMan, vi har 3D-data, vi har pressure mats, vi har liksom allting för att verkligen se och göra vad vi vill med egentligen praktiskt taget hela golfspelaren. Vi kan förstå mer och mer, och jag skulle säga att golftränare överlag har aldrig kunnat så här mycket rent tekniskt, förståelse för allting, vad som sker och vad som händer och vad det är som vi behöver ha koll på. Men vi missar någonting. Vi kan allt det här tekniska och är skyldig precis som alla andra, eller kanske till och med mer än alla andra. Vi kan alla tekniska termer, hur allting ligger till och hur det hänger ihop och att man må vara. Men
Vi ser att den datan vi får på hur spelare spelar, den blir sämre och sämre. Många av dem, det är medelhandikappet i Sverige ökar egentligen troligtvis i hela världen skulle jag säga. Så det är någonting där vi har liksom golftränare här, vi har golfspelare här, och det här glappet som blir emellan, där har vi det börjar liksom bli större och större, och vi behöver förminska det där snarare än att förstora det om vi vill att fler ska tycka om sporten och att fler helt enkelt ska bli bättre, för det är väl det alla egentligen vill bli när de spelar golf, för på så vis har mycket roligare där ute. Och motorisk inlärning handlar ju om just hur en människa lär sig, det handlar om ja, hur man ska få, jag som tränare ska få min elev att faktiskt förändra någonting, kan jag få dem att förändra någonting, och i så fall hur gör jag, allt sånt här. Och praktiskt taget det jag vill göra med någon, jag vill ju förändra din sving för att få din sving lite bättre, för att få din sving i en position där du kan skåra lite bättre och på så vis bli en bättre golfspelare. Och i så fall behöver jag veta hur jag ska få dig dit. Att jag vet vart jag ska få dig, ja men det är ett första steg. Men när jag väl har satt upp för att du behöver ta dig från punkt A till punkt B, då är det vägen mellan A och B som är mitt jobb som golftränare att hjälpa dig med. Men vet jag inte bästa sätt att få dig från punkt A till punkt B, då blir det tufft. Och det finns så mycket studier, det finns så mycket forskning kring hur människor lär sig ett motoriskt program som det kallas, och det känns som någonting som vi än idag inte riktigt har utnyttjat fullt ut inom golf, och därför jag studerar kring det en hel del och utnyttjar det väldigt mycket i min egen, i mitt eget arbete, så heter det. Och som sagt, ni kommer märka av det på sociala medier, ni kommer märka av det på mina blogginlägg jag skriver och mina vloggar, mina träningspass, allt vad det må vara. Och det är för att det finns forskning som stödjer det. Det finns verkligen resultat att hämta om vi byter lite fokus, vi byter lite sätt att träna. Och det är just det jag är ute efter. Så anledningen till att jag brinner så mycket för det, det är för att jag ska hjälpa, förlåt, jag ser det som en möjlighet att hjälpa fler golfspelare att bli bättre på ett effektivare sätt. Och jag hoppas att du uppskattar det. Jag hoppas att du kanske ser det som ett nytt sätt att lära dig golf, ett nytt sätt att förstå hur du kan lägga upp dina träningspass, hur du kan göra annorlunda när du står och tränar för att på så vis bli en bättre golfspelare. Det är i alla fall därifrån jag kommer när det gäller den här motorisk inlärning och allt vad det må vara. Så där har du en liten snabb genomgång på det. Men som sagt, vi har Speed som årets golfare, vi har President's Cup som börjat i helgen. Det är fortfarande lite intressant skulle jag säga, även om jag bara tittar på rolig golf. Och som sagt, schemat, vi börjar projekt, vad kallar det? Vinterprojektet imorgon, kör lite mer instruktionsfilmer framöver. Vi har fredagsfisk på fredag och fråga Max på sociala medier, och här på YouTube på söndag så ställ gärna dina frågor, använd hashtaggen fråga Max. Och annars hoppas jag att du får en lika bra vecka som jag har tänkt att ha, och så ses vi i nästa avsnitt. Tack så länge för mig, ha det bra.